Åh, hejsan. Fan. Hej, du är ful. Vet du det? Får komma in. Okej, visst är du ful. Okej, jag lovar att komma in. På däck. Okej, min boll. Okej, förlåt. Kom titta. Kom, häng med. Shit, på fred. Jävlar. Godisbitar. Är det godisbitar? De ser goda ut. Kom, får jag ta upp här. Men är de goda? Lovar, skoja. Nu vänta, nu byter vi blad. Wow, yeah. Och bad, det var skönt. Ja, men du får inte glömma. Jag tar med boll till matchen. Okej, vad var det? Ah, jag bara lurar dig. Ful! Ah, fan. Haha. Fan, fattar du inte eller? Fan. Woo! Ja, fan! Okej, låt. Jag måste dra hem. Och shit. Är det gott? Jag älskar tacos. Det är jättegott. Dra hem. Käften. Hur kan du veta det? Haha, jag har smakat på alla matnötter i hela världen. Kolla! Tacos! Katt! Kolla! Flygplan! Det är asgott! Pröva själv! Alltså det är så jävla gott! Hej då! What? Frontflip! Mm. Fan! Frontflip! Kom igen, ska vi hångla? Elektricitet. Fan, gött. Hej då, fan. Jag måste gå och sova. Hej då, vi ses imorgon. Hej då. Ja. Tjena. Ja, du. Du ful, vet du det?